Hej, Per här. Nu när solen skiner och det börjar bli varmare ute så får vi mycket kajakfrågor. Därför tänkte vi reda ut de tre vanligaste myterna om kajakpaddling. Det är fel och väldigt generaliserande att säga att det är svårt att hålla balansen i kajak eftersom det beror helt på hur bred och flatbottnad kajaken är. I en snabb och smal multisportkajak som den här kräver många års erfarenhet för att man ska kunna paddla tryggt i. Men i en bred och stabil havskajak som den här typen kan även en komplett nybörjare paddla utan att slå runt. De flesta kajaker har så pass stor sittbrunn så att du ramlar ur den om kajaken välter och du hamnar upp och ner. Och sittbrunnskapellet som sitter på, det lossnar oftast ganska lätt. Det är faktiskt så att du aktivt måste hålla fast dig med fötter och knän i sittbrunnen för att i huvud taget kunna göra en så kallad eskimosväng. En schysst glasfiberkajak av god kvalitet och som är rolig att paddla, som den jag sitter i här, Melker Väderö Stripe, säljer vi helt nya för 12 990 kronor. Det är alltså som en mountainbike eller racercykel i medelprisklass. Men då har ju kajaken en livslängd på minst 20 år utan att den för den sakens skull kräver någon särskild omvårdnad.